Åh, ja, att du har den där mjuka kontakten i yttertygen. Rätt, Emma. Ja, riktigt. Och så lite lugn skritt så du känner att du har tag på skrittstegen lite. Där är att du inte behöver bromsa med handen. Sen att du istället driver in bakbena till den där kontakten som du har bestämt dig ska vara där framme vid fårskinnet, så ja. Där har jag bestämt att jag ska ha min kontakt, så där ja. Och så får du gå in med bakbenen in i den kontakten. Där är du på rätt väg, Emma. Ta med dig ytterbogen lite och sen mjuknar du och startar igen. Så ja, mycket, mycket bättre, Emma. Följ fyrkanten. Är hon bra i formen? Där tycker jag hon blir bättre i formen nu. Ett snäpp till igenom. Rätt. Ja, vad bättre. Bättre. Duktigt. Vi tar den en gång till. Den var jag ganska nöjd med. Vi bara försöker göra om den likadan en gång till. Är det bra med dina händer, Emma? Ja, bra. Nu byter vi var. Och ja, det känns som hon ligger bättre i handen nu än vad hon gjort de sista gångerna. Hon var så himla stark förra gången. Ja. Hon ville liksom inte riktigt igenom då, men de har ju sådana dagar, Emma, ibland. Man får inte haka upp sig för mycket. Där ja, för det här känns ju mer som vanliga, Minardi. Då har vi mellantrav snett igenom. Ja, rätt, och så in i vänstertygen lite. Och så in på volten igen. Det är det bättre. Nej, där är jag nöjd, Emma. Ja, bra, kan hon få pusta en liten runda. Det är rätt, och att du känner att det faktiskt går att galoppera sig lite igenom den där yttertygen. En mjuk kontaktläge. Fint. Ja, försöker du sitta kvar och går upp och tar det igen. Försöker hjälpa henne lite med balansen, du vet den där lilla, lilla, lilla kramningen i yttertygen. En gång till. Bra, Emma, känn lite på ytter. Rätt. Ja, duktigt, jättebra. Ja, riktigt, vi tar en långsida till på... Det är bra, Emma. Ja, duktig. Duktig. Och så sitt kvar. Så, ja, precis. Och vill hon dra i det lite så släpp i knäna lite då själv. För att om du känner att du kniper med knät, då har du svårt att komma åt med drivningen. Och det är framförallt drivningen du vill komma åt om hon blir lite för stark i handen. Är hon fin? Rätt. Går iväg lite grann. Driv med dig bakbena lite till. Så, ja, rätt, gumman. Bra.